Draculaura, värst vad du verkar vara livad för någon som inte lever. Berätta nu för Cleo. Alltså, jo, jag... Har du sett skolans nya kille? Han har gått förbi min sko varje dag vid den här tiden. Åh, är det sant? Löjligt. Han är skolans snyggaste kille! Alla vet att min pojkvän Juice är den snyggaste killen på hela Monster High. Ja, ja, självklart! Juice är helt grym! För dig! Men den här killen... Vitbar. Han kommer hitåt. Är sminket som det ska? Ja, du ser bara ut att behöva lite hjälp. Det fixar Cleo. Jag ska ordna så att det första mötet blir helt oförglömligt. På honom bara. Tack Cleo, du är bäst. Så sant, så sant. Ja visst, du ses på andra sidan. Wow! Du ser hemsk ut. Precis min stil, ja. Leo! Jag såg det. Du är typ så schysst.